got the drummers. Rock it, take it, take it, take it. Boss, a one, two, three. Boss, left, right, left. Left, right, left, right, left, right. Roll, shoot. Det här är min pappa, Bengt. Och det här är min mamma, Kerstin. Min pappa brukar alltid snöa in på olika saker. Ett tag var det bara jiu-jitsu som gällde. Sen var det bara makrobiotisk matlagning. Den senaste tiden är det bara fågelholkar som gäller. Det börjar med att jag går ut i trädgården på våren och ska rensa holkarna. Och när jag då kommer till en av holkarna och öppnar den så ser jag att där ligger två döda fågelungar i botten. Och jag bara känner mig som en mördare. För jag tänkte, vad har jag ställt till med? För jag såg att taket hade spruckit. Och de hade alltså hela tiden fått regn in under tiden de ruva. Det var ett högt bo var det byggt. Och jag bara tänkte, vad har jag ställt till med? Mm. Min far har jobbat som träslöjdslärare och snickare i hela sitt liv. När jag var liten fick jag alltid höra att man inte fick sätta saftglaset på bordet, för då blev det ringar på träskivan. Vad är inte så här, fy fan vad somliga holkar ser ut. För jag tänkte, om jag ser en riktigt dålig holk, så tänkte jag, om jag nu tar bort den dåliga holken. Jag har inte gett dem någon ny. Nej. Jag tänkte, kan jag sätta dit en ny och bättre? Eller är det tillåtet enligt allemansrätten? Eller, och så såg de var inne på tomter. Så det blev ett väldigt dilemma. Men jag tänkte, jag ska ha en holksamling. Först tyckte jag också det var jättecharmigt liksom sådär. Och någon av de holkarna satt ju liksom så det var lätt att ta ner dem och ta dem med hem och vi så de såg ut och hackspettarna hade hackat i dem och sådär vidare. Jag kände mig som en frimärkssamlare som hade fått tag i det märket och det märket och jag skulle kunna säga hur gräsliga de såg ut. Desto roligare var det. Och när jag kom till biblioteket så sa de, du kan väl göra en utställning här, ta hit dem här. Och då liksom tänkte jag, jag kände mig sedd via holkarna. Tyvärr visade det sig att holkarna var fulla med ohyra. Och att de därför inte lämpade sig särskilt väl för en utställning på ett bibliotek. Men då tror jag att den törnade liksom att hans projekt gick i stöpet där liksom. Så där sa han, nej vi kastar dem. För då tror jag han helt enkelt blev sur och lite sur på mig som hade sagt att det var ohyra i dem. Men det kunde inte jag hjälpa att det var. Men då sa han, vi kastar dem. Nu är det två stycken till.
hela livet har jag haft ganska stark koppling till tingen i tillvaron. Och på något sätt så har jag försonat mig mer och mer med tanken att nej, Bengt, du ska faktiskt lämna allt. Du får inte ta något med dig dit och gå och sjunga dem in och sån här sång och så. Jag är 80 plus. Och det känns som när folk pratar om ålder. Jag kan höra folk prata om när jag har fyllt 60 eller ja, jag är 70 nu minsann. Men 80, jag upplever som det sker en svängning. Folk pratar med 80 liksom som att det börjar liksom närma sig att nu festen är över snart och så. Jag ska göra den optimala holken. Jag ska göra den perfekta, världens bästa holk. Det märkliga är fast jag är så kopplad till tingen så tycker jag själv att jag är så... Det känns inte alls viktigt. Jag vill inte ha någon begravning. Alltså min skulle vara idealisk så skulle jag själv snickra ihop min kista. Och jag skulle kunna ta det och sånt som ska brännas ändå. Jag tycker begravningsbyrå, jag blir nästan vansinnig när jag hör vad en begravning kostar. Och då tänker jag, vad fanken... Om det är någon som bryr sig om mig, älskar man nu, så går man nu. Men när jag är död så vill jag inte ha någon sorts tjafs. Ja, trädet är sibirisk lärk. Den är ganska enkel att öppna. Jag tror den stora skillnaden, om man jämför det med andra, det är att framsidan fälls ut så här. Sen så finns det en hylla där som fåglarna, små unga, kan kika ut och så där. Om en katt sticker in tassen där så den hyllan skyddar. De är skyddade där nere i botten på holken. Hej. Har du tid med mig? Ja. Jag har ett par holkar här. Skulle ni kunna tänka er att få in dem i ett sortiment? Är det som du tillverkar själv? Ja. Jag har satt igång och gjort en serie av olika. Jag har fler sorter. Och det är ju så här genomtänkt att till exempel om hackspettarna ger sig på så har jag satt ett sånt här skydd av ek. En prisfråga också. Ja, just det. Men så är det ju det också med att ta betalt. Och då känner jag liksom att det var ett jättearbete med dem.
Men ta 400 kronor för en holk. Vem köper en holk för 400 spänn? Jag hade ju sålt dem för 100 kronor. Vilket då hade varit på ett sätt dumt. För de var ju värda mycket mer. Men samtidigt kan man inte värdera värdet i det. Liksom. Det är massvis av timmar. Man kan inte få ut timpeng på det. Men jag upplevde det mer som att han blev besviken över att varför kan inte folk älska mina fågelholkar mer? Så att en del blev sålda och en del blev bytta och de flesta blev bortgivna. Det var många som blev glada för dem. Jättemånga. Jag fotograferade alla som fick en holk blev faktiskt jätteglada. Det var någon, nämligen inga namn. Nej. Men det var någon som just ställde den här frågan, hur många har du sålt och hur mycket har du tjänat och så. Vi ser ju där igen och igen, de som lyckas först tjäna de pengar och sen tjänar de ännu mer pengar. Så sent som igår på tv så såg vi det, så tjänar de ännu mer pengar och ännu mer pengar. Och så sen så blir det knark och så blir det konstigheter och så blir de olyckliga. Och så... Det lyckas ligger ju inte i pengar. Nej. Folk började prata inte med mig som vanligt utan de pratade om mina holkar, för jag hade ju liksom gått ut med det. Och då hörde jag någon sa att de ville ha en holka. Ja, men pratade med han där? Nej, där bara snacka med honom. Ja, men vad heter han då? Ja, det vet jag. Jag har börjat kalla honom för holken. Det var så hemskt. Och jag tror jag blev nästan till sådär lite oförskämd i fortsättningen. Vad är det holkar? Jag tillverkar inte holkar. Nej, det är över också. Ja, det blev dödstöten tror jag. För det som hade med pengar att göra. Nej, tänkte jag. Usch, jag vill inte. Så nu har du slutat tillverka holkar helt och hållet, eller? Om jag sneglar en aning till höger om ditt ansikte så kan jag se där står... En svart starholk, där står en rödskärtsholk, där står en gul talgoxeholk och där står en blåmesholk. Och sneglar jag ännu mer till höger så står det ett fågelbord. Det skulle också bli världens bästa fågelbord. Ja, det är det ju. Det är ju inget fejkande om det. Thank you so much for watching. My name is Mattias Olsson and I'm the director and producer of the film you just saw. Campfire Stories is totally funded only by the people who actually watch the films. So if you feel like you want to join that family and enable us to keep going, please consider a visit to our Patreon page. There's a link below. And please know that even a donation of $1 or $2 a month, it adds up and makes a really, really big impact for us. It is what makes us be able to continue doing this. So thank you so much for considering that. And secondly, you can also subscribe to our Campfire Stories YouTube page by clicking the thing right here. Thank you.